En annan gång. Alltså med en. Och jag hoppade så. Ah! Boink. Boink. Oj, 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 oj. Ja, där skadade jag mig. Bättre har det så tror jag. Art! Oh my god! Oh my god! För det fula säger jag kommer inte loss nu. Utan att dö. Det här! Det ska man nog inte göra som jag gjorde precis. Om man inte har satt verkar. Så att man inte kan dö precis. När man börjar hoppa. Men så ska man ha mål där under. Mål borde man kunna sätta lite vad som helst. Typ, alltså vad som helst i luften och så. Och kommer vi hit igen. Spännande. Det finns ingen karamell här under. Ja. Ses. Hejdå.